Hej och välkommen till Jonas YouTube-kanal. Det här är ju en ganska lättsam kanal normalt sett, men idag tänkte jag att det är dags att prata lite allvar. Det är snart val. Det är viktigt att tänka på vad ni ska rösta på. Du kanske tänker att din röst inte spelar någon roll, men det gör den säkert. Vill ni att det ska bli bra i USA? Eller vill ni ha 4 år till med Donald Trump? Jag är medveten om att det här inte är världens största YouTube-kanal än, men jag tänker ändå att jag har ett ansvar att använda min röst för att stoppa den där galningen. Jag vill uppmana alla mina prenumeranter att inte rösta på Donald Trump. Som jag har förstått det så har han gjort en hel del skit och är tydligen dessutom riktigt, riktigt otrevlig. Och en sån president kan vi helt enkelt inte ha. Antagligen så kommer just din röst inte vara det som väger över och stoppar Donald Trump. Men det kan man inte heller vara helt säker på. Kanske kommer det hjälpa att du struntar i att rösta på Donald Trump. Och om jag kan göra lite skillnad. Om jag kan stoppa Donald Trump från att bli president så är jag nöjd med det. Tack för att ni har lyssnat.